Mona, hur ser det över hemma till färgen? Det är helt fantastiskt. Det är alltid gott att komma efter till hemlandet, jag säger. Men gå spara till att du ändå är i Tyskland som fotbollsspelare. Där började vi att vi var i Portugal, vi har nått land sedan. Och här spelade vi mot Rumänia och här var en vänjare och vi kom i kontakt vid. Och där ändå började så här och så ser jag för Tyskland. Men kvart, kan jag också säga att du faktiskt tillbörjar med att släppa här och spela fotboll? Alltså spela fotboll, det är alltid varit en... Alltså ett helt fantastiskt ting i min liv. Och till jag kommer utanlands, det har vi alltid haft i hån och när vi alltid vill fina komma ut i hemna spela. Och ta i fäcka detta tillbörj så tjående så också jag är fina steg. Men Ivar är styrka förra steg? Jo, alltså tjående är jag så det. Tvista G och eller kommer i andra G och familj och vinner och allt det där. Alltså tjående. Men i första steg så... Ja, och hur var det så för att komma till Tyskland? Det var en kulturschock att börja vid. Alltså, man känner inte vem alla. Och man känner faktiskt, man stod och körde på andra grann. Och så att börja vid var där inte tar först. Men så känner man rutiner och man känner att känna folk och tar allt bättre. Hur var det mot dig i Fjällan när du spelade? Alltså, tyskar är känd för att vi är inte kallt, men och att börja vid var där tar först som sagt. Men alltså... Så kött att i runt jag tog så tuggst och att det kom att vara vänja och rutin och så var det. Alltså det var lättare och sått lite sånt. Jag kommer att känna folk och... Värst då att det är ganska lite som hukte sin rätt här först? Ja, helt säkert. Vänja säger att det är så att han inte likar något. Jag har inte kommit ganska tagg i handen av mig, visst mer än det. Men hur ser det så att det vänjer sig vid att bygga ansammet för det första hos Åtalands? Ja, jag bor samma vid 500 läkare. Men det är att man är vän vid att bygga hem och köra ut runt, det gör allt för det. Och så knappar för man ut och bor helt ensamma. Man nöjer sig att vaska kläder själv, man nöjer sig att köpa mat själv, göra mat själv. Det är sätt ju. Alltså, man kan inte köra ut med det där förrän man röjnar. Enkelt då att det störst mitt ute då. Jag hade inte ordentligt. Jag hade att tog det helt som en erbjudning och sån där så jag ings mamma var nu eller ingstad. Men annars så man lär att man blir starkare att du jag hade rätt gott. Men kvärt väl liksom att troblasta vi att vänja sig från för att du handlar till något helt nytt. Det troblasta. Jag hade att säga att för jag slutade man känner alltid folk och man är helt ensam att lära. Det har varit man följde sig så ensam att han alltid. Det var det som var mest hård först.